Jag tror det kommer bli högsta högsta. Men vi kollar ju om det är möjligt att hoppa. Jag hoppar högsta här på skärmen. Och tanken är att jag ska bara ta fart därifrån istället. Jag tror det går. Så kan jag inte jinxa det här. Tänk om jag landar på ryggen liksom. Är det, hur många meter högre är det? Så högt är högsta. Nu förflyttar vi här. Kolla, driver lite längre ner. Det är typ samma höjd, Alex. Okej, jag kör. Men nu är det ju, du känner ju. Ah, pang! Kolla, pang! Högsta, högsta! Men nu är det ju puckelpistlandning. Jag tror vi börjar slida i den, så det blir lite slätare. Nu kommer en person som förstör. Åker ju på alpinskidor liksom. Nej, kolla, du ser ju, det blir ju som spår överallt. När jag kommer i full fart. Oh, han sa att det är så jäkla stort och jag kan hålla med att jag tycker att det är väldigt stort. Skallen tänker jag, landa inte på rygg, landa på fötter och håll i dig i landningen. Men det jag tänker på, jag får absolut inte landa fel position. Annars får jag bara ramla. Ja. Nej, det får jag inte tänka på, det är bara stomp. Oh, nu börjar det komma. Då kör jag. Kör då. Drop! Aj, aj, aj. Han lever. En gång till, mer fart! En gång till med mer fart, säger han. Det kändes helt okej i luften. Jag poppar så mycket så jag kom upp och sen så blev det liksom... Tänkte han den här klippan så pop och så woof. Så det blev ganska platt. Om det inte går igen, undrar om man vill ha det hårdare? Nej, skitsam. Ett till. Det känns bra. Lika platt fortfarande. Du har inte brantat till dig någonting med impacten då? Nej. Alltså det är ganska lugnt när man var i luften. Men det, man såg ju att jag visste ju att jag skulle faktiskt krascha när jag var i luften. Jag får ju bara hoppas att jag står där. Det är det enda jag kan göra. Jag kan förbättra den lite grann. Jag ska ha lite mer fart, mindre pop, starkare ben. Det läskade nu för att fan. Det här, det ser ut som att jag ska hoppa ut för att... Jag ska ju liksom aldrig landa, ser det ut så. 3, 2, 1, drop! Jag var liksom inte riktigt beredd, kände jag. Och sen bara, då flyger jag. Och jag bara, oh jävlar, jag hoppar av fel. Det är första verket. Så jag ser att jag är helt obalans. Och sen bara, ser jag landningen. Jag bara, jag ska fan stå den. Oh yes! Fy fan! Jag slår i facet, slår i axlarna. Jag slår i allt man kan slå i det här. Oh yes! Mamma kommer hata mig efter det här. Nu ska jag sätta korksjuan istället. Har du nästan försök? Nej. Är du klar för idag nu? Idag är jag klar. Vad är klisse? 3, 2, 1, dropp! Klarande!